Alltså om du sjunger falskt i det rummet, då sjunger du säkert falskt i nästa rum också. Ja, det är någonting som vi ska prata om i det här avsnittet av Veckans Nyheter. Det vi ska ta upp ifall staten ska bestämma över människors bröllopsritualer. Varför Tidöpartierna har svängt gällande reduktionsplikten. Och Mark Zuckerbergs chockerande erkännande kring påtryckningar från Vita huset. Vi ska också prata om en person i Bibeln som kunde tyda drömmar. Varmt välkomna till säsongens första avsnitt av Veckans Nyheter med mig Sara Andersson och bibelläraren Sven Almqvist som också är ledarskribent här på Världen idag. Kul att vara tillbaka. Yes, har du haft en bra sommar? Ja, men det tycker jag att jag har haft. Vi har varit i Kroatien en vecka och sen på västkusten som vi alltid gör varje sommar. Du då? Yes, har du haft det bra? Absolut haft det bra. Varit runt på lite olika ställen i Sverige, både i norr, söder, öst och väst. Oj, och hjälp, sen varit lite i Grekland också. Okej, okay. Kul. Yes, vi ska gå rakt in i nyhetsläget. Ja. Och börja med att prata om ett omdiskuterat förslag från Socialdemokraterna. I Sverige är det tradition att mannen och kvinnan går bredvid varandra i altargången när det är dags för vigsel. Men allt fler vill köra den lite mer amerikanska eller engelska versionen, som även funnits i Sverige förr. Nämligen att fadern går fram med bruden och lämnar över henne till brudgummen. Men det vill Socialdemokraterna i kyrkomötet, alltså kyrkans riksdag, sätta stopp för. Det är inte rimligt att i koret välsigna brudöverlämningens symbolik av bortgifte av kvinnan som en omyndig ägodel, skriver S-politikerna Sara Wallenfors och Jesper Eneroth. Förslaget möter dock stark kritik. Det här måste vara upp till prästen och brudparet, menar kritikerna. Exempelvis säger bröllopskoordinatorn Emma Jonsson så här. Trams. Vi måste väl ha fri vilja att gå in med vem vi vill i kyrkan. Det finns också de som säger att det inte handlar om att omyndigförklara kvinnan, utan om en fin sed som visar att man lämnar en familj för att starta en egen. Ja, vad säger du om Socialdemokraternas förslag? Ja, men alltså, det är politisk klåfingrighet och trams. Det är ju det. Alltså, det är, för mig är det här någon form av socialistisk skvalp i sin sämsta form. Att gå in och peta i privatliv. Ungefär som att staten ska äga våra ritualer. Mm. Men är det inte ett förminskande av kvinnan att fadern liksom ska lämna över henne till mannen? Absolut inte. Utan vad det handlar om är ju att man som en familj lämnar över, med fader som representant här, till en ny familjebildning. Det är ju en jättefin tradition som har funnits jättelänge i Sverige också, visar forskning nu då. Så att, nej, men det är ju trams att hålla på med sådana här saker. Gå in och peta i människors privatliv. Så att, nog med sånt. Yes, vi ska gå över till nästa ämne. En sak till vill jag säga bara. Mm. Vet du vad nästa grej kommer bli? Jag tycker inte kvinnorna ska få ha vita klänningar, för det står ju för oskuld. Och tänk, det är ju kanske kränkande för alla som inte kanske egentligen är oskuld. Alltså, det finns ju ingen gräns på dårskap. Yes, vi ska byta ämne. Och då handlar det om de nya turerna kring den omstridda reduktionsplikten. Reduktionsplikten infördes 2018, efter att alla partier utom Sverigedemokraterna röstat igenom den 2017. Den innebär att man måste blanda i en viss andel biodrivmedel i bensinen eller dieseln för att utsläppen av växthusgaser ska minska och för att Sverige lättare ska kunna nå EU:s klimatmål. Alla har dock inte varit nöjda med den här regeln. Eftersom biodrivmedel är dyrare än fossila bränslen har det nämligen lett till högre drivmedelspriser. Inför valet 2022 ändrade sig Moderaterna och Kristdemokraterna och gick precis som Sverigedemokraterna till val på att sänka reduktionsplikten så att bensin- och dieselpriserna skulle bli flera kronor lägre. När högerpartierna väl kom till makten infriade man till en början inte det här vallöftet, vilket ledde till en svekdebatt. Men från årsskiftet 2023-2024 sänkte man den, vilket gjorde att drivmedelspriserna gick ner. Nu verkar många bilister vara nöjda. Sänkt reduktionsplikt i kombination med låga priser på råvaruolja har gjort att vi har rekordlåga drivmedelspriser.
Men då meddelar Tidöpartierna att man ska höja reduktionsplikten igen. Från 6% till 10%. För dieselns del är det dock inte alls lika hög reduktionsplikt som tidigare. Och man lovar att sänka drivmedelsskatten för att priserna inte ska gå upp. Mitt i allt det här finns det forskare som menar att reduktionsplikten inte gynnar miljön. Biodrivmedel görs av bland annat slakteriavfall, majs och palmolja. Om andra länder skulle bete sig som Sverige skulle det inte finnas någon regnskog kvar, sa forskaren Stefan Birsenius för några år sedan. Sedan dess har användningen av palmolja gått ner kraftigt, men det finns miljörörelser som menar att biobränsle inte är hållbart ändå. Det släpper ut lika mycket koldioxid som fossila bränslen, menar de. Det finns också de som menar att det är slöseri att använda matvaror som majs och sojabönor till bränsle till bilar. Tidningen Omvärlden rapporterade år 2022 att allt spannmål som används till biobränsle i världen skulle kunna mätta 1,9 miljarder människor. Ja, vad säger du om Tidöpartiernas svängning i den här frågan? Alltså generellt vill jag bara säga det att jag är ganska tveksam till den här hysterin som råder i så fort det blir miljöfrågor i det här landet. Alltså, som om Sveriges lilla land ska påverka globalt. Det är väl ungefär en dags produktion i Kina, en helt år som Sverige släpper ut. Alltså lite ifrågasätta allt detta. Men jag menar, jag tänker så här. Alltså, någonstans så, om nu reduktionspriset eller procenten ska höjas från 6 till 10. Alltså i det stora hela, det där är liksom en liten storm i ett vattenglas, tycker jag. Och det här med att det är en svekdebatt hit och dit, jag menar... Jag tror det är en liten pseudodebatt, alltså, faktiskt. Mm. Men nu talas det ändå om en svekdebatt och vissa pratar om att det här är ett politiskt självmål just eftersom man gick till val på de här frågorna. Mm. Hur tror du man tänkte? Förstod man inte att det skulle leda till en sån här debatt? Nej, men jag menar ju att det är någon form att blicka de här miljö... Jo, men förstod man inte att det här skulle leda till en ny kritikstorm hos Vekdö? Nej, det är ju en bra fråga. Alltså, det kan man ju verkligen undra sig, tycker jag också. Jag tycker det här är lite skjuta sig själv i foten, faktiskt. Så. För miljömässigt gör det ingen skillnad. Och politiskt blir det ju ett minus för de som ser det kanske mer som jag gör. Så att, jag tycker det är märkligt. Mm. Sen är det inte intressant att veganer ska åka omkring här med köttavfall och köra bil på. Så att... Men vad säger du om att vi använder jordbruksmark och grödor till bilbränsle då, istället för att använda det för att mätta världens befolkning? Jag håller med om att det finns ett moraliskt dilemma med det. Det gör ju det. Och jag tycker ju att vi ska också använda vår jordbruksmark just utifrån en säkerhetsaspekt faktiskt också i det här landet. Så att jag är kritisk till hela den här frågeställningen. Det kan ju också leda till högre priser på livsmedel. Så kan du göra i sig. Va? Men nu är det här frågan om reduktionspliktsbiten. Och så, precis, men varför tror du inte att man pratar mer om de här frågorna? Alltså det är någonstans... Alltså det är inte PK. Det är inte politiskt korrekt att göra. Du ska vara miljöaktivist i någon form av grad. Och liksom allting som ifrågasätter detta blir ju egentligen stämplad på något sätt. Som man är klimatförnekare, vilket jag inte är det. Jag tycker vi ska tänka jättemycket på klimat, men på rätt sätt. Och våga hitta kritiska röster. Men här får bara en eller två typer av perspektiv hela tiden komma fram. Så det är inte fel att man har en känsla för miljö, men man behöver tänka ett djupare omtag runt detta. Det tycker jag i alla fall. Yes, vi ska gå vidare. Mm. Och då handlar det om veckans lite oväntade erkännande från Facebook-grundaren Mark Zuckerberg. Världen idag har tidigare skrivit om uppgifter som gör gällande att Vita huset utövat påtryckningar på sociala mediebolag som Facebook. Nu går Facebook-grundaren Mark Zuckerberg ut i ett brev där han erkänner att så har varit fallet. Under 2021 pressade högt uppsatta tjänstemän från Biden-administrationen, inklusive Vita huset, upprepade gånger våra team i månader att censurera visst covid-19-innehåll, inklusive humor och satir, skriver Zuckerberg i brevet. Exakt vilken typ av innehåll som Vita huset ville få bort framgår inte av brevet. Men vi vet att Facebook blockerade innehåll som var kritiskt mot vaccinationer
eller gjorde gällande att viruset kom från ett labb i Kina. Mark Zuckerberg medger också att de dolde information gällande Joe Bidens son Hunter Biden och hans kontroverser kring affärer i Ukraina efter att FBI felaktigt hävdat att det här var falsk information. Facebook-grundaren skriver att han ångrar att de delvis gick med på kraven från Vita huset och att han inte var öppen med vad som skedde bakom kulisserna. Han skriver också att de nu har ändrat sin policy och inte längre ska ta bort sådant innehåll medan det faktagranskas. Vita huset försvarar sitt agerande under pandemin och uppger att de ville dölja information för att skydda människor. Ja, vi har tidigare diskuterat att det kom larm om att sånt här förekom, men det har inte varit svart på vitt förrän nu. Vad säger du om det här erkännandet? Alltså Sara, det här som du tar upp nu, det som avslöjas här, det är så oerhört mycket viktigare än både reduktionsplikt och brudöverlämningar och allt annat. För det här är superviktiga frågor. Nämligen att nu kommer det ju fram sanningen då. Nämligen att det finns press, politisk press på att tysta det fria ordet i USA. Och man får tycka vad man vill om Trump och allt detta. Men det här är ju påpekande som har kommit från hans administration om att det faktiskt finns censureringar när det gäller Joe Bidens son till exempel och så vidare. Nu kommer det ju fram. Mm. Alltså det är ju rätt skrämmande ändå. Och Facebook är ingen litet sammanhang. Det är en jätteplattform som påverkar jättemånga människor. Tänk att strypa sanningar om till exempel covid-19 eller covid-19s ursprung och så vidare. Så att det är superallvarligt men superbra att det kommer upp till ytan. Mm. Men de vill ju bara skydda människor, säger de. De vill väl att folk skulle vaccinera sig. De vill skydda sin politiska linje och sin uppfattning och presidentens son. I det här fallet. För det var inte bra för demokraterna att det här kom fram. Så att det alla har sina agender. Va? Och jag måste säga att Mark Zuckerberg gjorde ju rätt här som gick ut och sa sanningen. Så här var det. Han ljuger ju inte. Varför tror du att han gjorde det just nu? Alltså jag undrar om han kanske fruktar för framtiden. Alltså för att det är så starka krafter i rörelsen nu med tanke på det kommande presidentvalet. Att han kanske blir arresterad för att släppa fram så att säga, fakta som inte fakta, eller sanningar som inte är faktakollade och så vidare. Eller fruktar, eller så vill han väl någonstans att nej, jag värnar om Facebooks bästa. Så att jag vet ju inte hans motiv. Men hellre sent än aldrig. Mm. Men tror du att det kan vara att han vill hålla sig väl med Trump om han nu skulle bli vald? Alltså jag tror han ska inte hålla sig väl med någon politiker. Utan han ska se till att Facebook är en öppen plattform för alla som vill säga någonting inom någon form av ram naturligtvis. Så att han ska inte varken springa Trumps eller Bidens ärenden. Nej, men att det var det som motiverade honom. Det kan hända, men det är bra att sanningen kommer fram, eller hur? Men hur vanligt tror du det är att sånt här sker utan att det kommer fram i ljuset? Ja, varför skulle Biden-administrationen i det här fallet bara påverka Facebook? Alltså, om du sjunger falskt i det rummet, då sjunger du säkert falskt i nästa rum också. Så att det här avslöjar någon form av skrämmande inställning till. Folk klarar inte av att höra sanningen. Nu ska vi tala om hur de ska uppfatta saker. Istället för att det är fria ordet för råda. Men det är ju ändå bara ord. Vad är det som är så farligt med det här? Ord är det mäktigaste vi har. Ord är ju det som sätter människor fria. Det är ju sanningen som sätter människor fria. Så att tar vi ordet, då har vi fångat alla människor i lögn. Så att det här är jätteviktigt. Yes, vi ska sätta punkt för den diskussionen där. Och gå in på veckans teologiska fråga. Ja, vi har diskuterat Bibelns framtidsbok Uppenbarelseboken under våren. Just det. Vilket nu har klippts ihop till ett specialavsnitt som vi släppte förra veckan. Men det finns även böcker i Gamla testamentet som talar om vad som ska hända i framtiden. Bland annat en bok som heter Daniels bok. Mm. Och den tänkte jag att vi skulle diskutera i några avsnitt nu. Den här bibelboken har 12 kapitel och de första 6 kapitlen är mer historiska. Mm. Och sen kommer det då olika framtidssyner. Mm. Jag tänkte att vi idag skulle fokusera lite mer på de första kapitlen. Så vem var den här Daniel och vad hände honom?
Daniel var en ung man som bodde i Israel, kanske Jerusalem. Han, Nebukadnessar var den stora regenten och Babylon var det stora världsriket som erövrade område efter område, och man tog också och gjorde den första deportationen. Man gick in alltså och tog och tömde ett land på deras elit, kungasläkt och adelsläkt, och så tog man unga män och förde dem till Babylon för att göra dem till babylonska tjänstemän. På det sättet så tömde man de här ockuperade länderna på eliten som eventuellt kunde kunna göra uppror. Och så skolade man om dem, man gav dem nya namn, och så skolade man om dem till babylonska tjänstemän. Och Daniel var då en av de här unga, kanske 13-14 år gammal, så blev han tillfångatagen med sina vänner. Från Israel. Från Israel till Babel. Och där hamnar han då i det första kapitlet. Och det är år 605 före Kristus som den här första deportationen sker då. Och vad hände honom när han väl var där då? När han var där så sker ett omskolningsprogram som egentligen syftar på två saker. Det är hot och det är belöning. Så att de här fick liksom, de var ju fångar. Så de fick byta namn. Beltesassa fick han heta. Han fick inte längre heta Daniel, så betyder Gud är domare. Han fick nya namn. Man byter bort identiteten så att man blir babylonier istället. Och så börjar man skolas i det babyloniska tänket. Man fick också äta av kungens mat och dricka kungens vin. Och vilket säkert många skulle tycka, wow, vilket härligt fångläger. Det är bara det att för en judisk ung man så ville man inte äta fläskkött. Man vill inte orena sig. Och ett nyckelord i Daniels boken i första kapitlets 8:e vers. Där det står, det var angeläget för Daniel att inte orena sig med kungens mat och vin. Så Daniel, och det här är intressant, hela Daniels boken sträcker sig från ungefär 13-14 års ålder ända upp till kanske 85-90 år. Så till slut så dör ju Nebukadnessar, det blir nya riket, men Daniel befinner sig hela tiden i maktens elit. Och det kanske vi kommer till, det beror bland annat på hans karaktär. Han lät sig inte köpas, han lät sig inte hotas, utan han behöll sin tro på den sanna guden. Och det där är ju väldigt intressant bild. Fast jag kort om den. Det där är ju när Daniel är i lejongruppen, som ju kanske många av våra tittare har hört talas om. Och det står i det 6:e kapitlet. Förmodligen var Daniel ungefär 80 år gammal när han kastas. En ganska snygg 80-åring måste jag säga. Du har fått tag här. Oftast är ju bilderna att han är ung, men han var ung när han kom. Men han höll under alla dessa år. Därför att han hade karaktär, men han hade också en gåva att tolka drömmar. Yes, och det tänkte jag att vi skulle komma in lite mer på nästa gång. Men finns det historiska belägg som styrker den här berättelsen och de härskare som nämns i den och så vidare? Absolut. Jag kan bara ge ett exempel. Nu har jag inte det, för jag vet ju inte dina frågor här. Så det är faktiskt så. Och när Alexander den store kommer 331, tror jag det är, före Kristus och intar Jerusalem. Alltså, då går översteprästen i templet ut och visar Alexander den store en bokrulle om Daniel och säger, vet du om att det står skrivet om dig i Daniels boken? Det är rätt häpnadsväckande. Men som sagt var, så det finns många fascinerande berättelser runt den här boken och den här skriften som vi nu då introducerar här i det här programmet. Yes, och vi ska tala mer som sagt om de där drömmarna i nästa avsnitt. Mm. Vi får sätta punkt där. Ja. Tack så mycket, Sven. Tack. Och tack till er som har tittat. Hoppas att ni vill se på fortsättningen nästa vecka. Och vi vill också rikta ett tack till alla som har swishat en gåva till vårt program. Vi är väldigt tacksamma för det. Och är ni fler som vill stödja det här programmet så kommer lite info med swishnummer alldeles strax. Ha det bra.